som ger vanliga familjer mer pengar i plånboken samtidigt som man klarar välfärdens finansiering. På vanligt folk, i regeringens budget så får ju slotten och kungahuset ökade anslag med 21 miljoner kronor. Hur gör ni med de pengarna? Jag ska ärligt säga att det är inte fokus för vårt budget. Vi har fokus på de här samhällsproblemen. Så att jag har förstått att det finns en del säkerhetsaspekter och en del underskott som behöver täckas. Så vi har inte gjort några ändringar i det. Vi väljer inte att gå in på just kungahusets kostnader i vår budget. Så vanligt folk och kungen blir vinnare på er budget? Jag uppfattar att de har både säkerhetsproblem och andra underskott som de behöver täcka. Och det är möjligt att det behövs. Jag har ingen aning.